Kolla på vad jag har. Det är skulda. Thank you.
kris. Bra Karina. Kom igen nu! Kom igen! Bra, Karin!
igen. Det går bra. Upp då, Mina. Min kompis, igen. Kom igen nu, kom igen. Bra! Bra, kom igen! Gifta dit det var. Jag la den i tavlan på vid toaletten. Tavelhyllan där vid toaletten. Nej, vi hade ingen natt när vi åkte. Nu ligger vi där. Robban kör nu. Vila ordentligt nu, så tar du och försöker igen. Bra!
jobbet. Det är när vi käkar nu. Kom igen Robban. Thank you.